God kväll och välkommen till Kvällstanker denna söndagskvällen. Hoppas du har haft och har en fin söndag. Det har jag. Jag har klädd mig lite extra idag. Tog mig tjockjacka idag när jag gick ut i skogen. Och idag är jag ute i skogen bokstavligt talt. Här är det trär på alla kanter på denna platsen jag står. En höjde med massa trär på som du ser och som jag har sagt. Och det blåser lite. Det är lite kylig vind om dagen. Eller kanske inte bara lite heller. Det är mycket kylig vind om dagen. Men ja, det är ju inte sommar än. Så vi får ta det som det kommer. Jag står nu i hvert fall här, har med mig Bibeln min och jag har lust att dela några ord ifrån Bibeln också denna kväll. För det står någon fina ord tycker jag i Saltarsalmen 139, en psalm av David. Herre, du ransakar mig och känner mig. Om jag sitter eller står, vet du det. Du förstår mina tankar fjärran ifrån. Om jag går eller ligger, ser du det. Med alla mina vägar är du förtrogen. Innan ordet är på min tunga, vet du det, Herre. Allt om det. Du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. Ja, vi stannar där. Vi kunde läst vidare, men det är fantastiskt tycker jag. Denne Gud är det vi som möter oss här ute i skogen denna kvällen alltså. Den Gud som har en sån omsorg. I Jesus Kristus så kommer han till oss på nytt och på nytt och på nytt igen. Och det gick akkurat en kar förbi här, vet du, en härlig broder som flyr upp i skogen här han också. Så det är inte bara jag som flyr i skogen. Men och vi fick prata lite om sammen och vi pratade, jag nämnt lite på det. Jag var med på några möter i helgen som säger att sekulariseringen den har bara exploderat i Sverige det senaste året faktiskt. Man skulle tro att med en pandemi och en kris så skulle folk söka in till andlig och söka svar på andliga frågor och söka närmare Gud och börja att be. Men du vet, allt talar för att det har blivit helt motsatt i Sverige. I Sverige alltså. Jag har pratat om det i USA, några statistiker som har varit därifrån. Och någon, de mente på att ja, men det är USA. Nu kommer de samma resultaten tyvärr i Sverige. Och så pratar vi här nu över lite lyng här. Och så pratar vi om vad är det som ska till? Du vet vad? Jag tror det som ska till är en väckelse. Och den väckelsen den må börja med dig och mig som kallar oss kristna. För vet du vad, jag tror att det är inte bara samhället som har blivit sekulariserat, men det är också kyrkan, det är församlingen, det är Guds folk som har blivit sekulariserat och kommit på avstånd bort ifrån Gud. Och nu talar jag till både mig och alla oss alltså, som går i kyrka och som kallar oss kristna. Du, jag tror att det är en bön i denna saltarsalmen som du och jag behöver be mer än någon gång förut. Herre, ransak mig och känn mina hjärttankar. Alltså, Herren, han är den enda som är vårt hopp. Han är det som kan vända om på det vonde och det negativa. Han är det som kan vända om på allt så det blir något bra utav det. För han har tänkt, han har inte bara tänkt, men han har gjort det. Han har räddat ut sitt folk. Han har räddat ut sitt folk. Och vem är hans folk? Jo, det är Israel. Det är det självklart. Men du vet, det är också dig och mig. Som alla som tar emot Jesus. Du vet, där blir vi medborgare till himlen, vet du, oavsett. Och det gäller både för judar och för greker, alltså, och hedningar som dig och mig. Ja. Jag orkar inte snacka om det nu, jag har gjort det många gånger för, men det gäller dig och mig också. Och så har jag en hund här som inte tycker om att det går andra folk runt här. Så då måste jag ta det också. Och sån är det när man står ute i skogen och är nästan live i vart fall. Och här drar jag i kablar så hela kameran svänger också. Ja. Här blir det plötsligt mycket action. Det kan vara roligt. Ska jag vri kamera lite tillbaka igen då? Så vi är där vi var. Jag tror jag ska snacka med Trixie och så sjunga en sång så länge. Som en härlig gudomkälla, rik och mäktig, djup och stor, är
Herren kärlek, nåd och sanning som i Jesu hjärta bor. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. En gång som en jagad duva, som en sårad gjort jag var. Men ett djup förkrossat hjärta Jesus ej förskjutit har. Jag vet att han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Under över alla under, allt förlät han mig en gång. Om hans underbara godhet glad jag sjunger nu min sång. För jag vet att han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. När en gång i livets morgon till den gyllne port jag når, då för Jesus stora kärlek och för mig den öppen står. För då skall han ha öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Ja, men det hjälpte. Som en härlig gud om källa, vet du. Då lugnar både folk och fe sig, åt på att säga. Så Trixie har lugnat sig ned också. Och jag, ja, kanske inte jag lugnat mig så mycket då. För det var, jag hade något väldigt viktigt som jag pratade om, vet du. För det står här att Herre, du ransaker mig och känner mig. Om jag sitter eller står, vet du det. Du förstår mina tankar fjärran ifrån. Och så står det här, du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. Du, jag tror vi har många gånger rivit oss ut av denne Guds handen som tar och beskyddar oss och värnar oss och som visar oss vägen som vi ska gå. Vet du, det står i denne Bibeln, vet du. Så står det att Jesus, han är vägen, han är sanningen och han är livet. Och därför så är det så om att göra för dig och mig att vi tror på Bibelns ord, att vi tar emot Jesus, att vi lever det livet som han har kallat oss till. Att vi inte slösar det bort i allt möjligt annat strul och tull som vi kan finna på och hitta på och hålla på med. Du vet, det största och viktigaste arbetet, ja nej, jag ska kanske inte säga det, men du vet, jag ser det här hos oss också, alltså vi, i vår församling, alltså vi är ju blivit fastighetsskötare. Det är ju det vi är. Och det tror jag många av våra kyrkor har blivit, alltså. Det är kanske inte så vanligt att vi är andliga, har ett andlig gemenskap och ledarskap. Ja, men det måste väl vara naturligt i kyrkan, säger du. Men jag har blivit så upptatt av så många andra ting. Och jag säger inte att det är oväsentligt och oviktigt.
Men Bibelens ord är tydligt till oss denna dagen. Och efter samtalen jag hade här i Lyngen, vi stod här på var vår sida av, gått på var vår sida av en lyngpassage här och pratade tillsammans för lite sen, så handlar det om att vi måste slippa Jesus till. Vi måste slippa Jesus till i livet vårt. Och så får du kanske bli provocerad av något jag har sagt, men låt det bara bli där. Och låt det som står igen, om du inte tycker om någonting av det jag har sagt. Jesus han söker efter dig. Jesus han söker efter gemenskap med dig. Han söker efter att få komma in i ditt liv på nytt igen eller för första gången. Låt oss be. Kära Jesus, tack för att du rannsakar över våra hjärtan. Och du ser om vi har kommit på avstånd bort ifrån dig eller lever på vilda vägar. Och jag bara ber dig, kära Jesus, om att du må visa oss din väg med våra liv så vi kan vandra den vägen som du vill vi ska gå. I Jesu namn. Amen. Bara kort på slut. Jag kommer till att ändra lite grann på dessa kvällstankarna framöver. Jag har snart hållit på ett år nu. Och det har liksom varit min sån fritidssyssel. Det hörs kanske märkligt ut, men jag är genuint intresserad i media. Och så är jag genuint intresserad i att förmedla Jesus till andra människor. Och därför så gör jag detta här med stor glädje. Jag har aldrig skrivit en timme på detta här i min tjänst i missionskyrka. Men jag gör det på fritiden. Och jag gör det rätt och slett. Jag börjar med rätt och slett för jag hade behov för lite rekreation ute i skogen. Och därför så börjar jag med kvällstanker. Och det tänker jag gå tillbaka till. Så det framöver, det gör det inte med en gång. Men jag säger ifrån att du må, framöver så må du belaga dig på att du må leta mig upp på YouTube. Åge Eriksen. Norsk är jag, vet du, så det är med Åge med G och Eriksen utan O, så hittar du mig där och prenumererar du på den kanalen också så vill du få med dig alla kvällstankarna. Du vill se att allerede så ligger kvällstankarna där så du får allt sammen där och du vill också hitta det på min Facebook-sida då. Så länge jag orkar att hålla på med detta här och som sagt kanske har det blivit lite för mycket för mig så jag må dra det lite tillbaka och få det in på min rekreation som min glädjesnivå igen. Men det betyder att inte att jag slutar, men det blir kanske att jag lägger det på ett lite annan plats än där du brukar att hitta det kanske. Behöver du hjälp så säg till så ska vi hitta fram till det. Då ber jag bara om att du ska få sova gott i Jesu namn när den tid kommer. Gud välsigne dig. Nu ska jag på bönemöte om ganska strax. Så kanske hinner jag lägga ut innan detta här så du hör det. Då kan du gå in på bengtsforsmissionskyrka.se sin hemsida. Ja, det är ju adressen till hemsidan. Och där hittar du länk till bönemöte. Så kan du bli in på bönemöte klockan 20:00 ikväll om du vill. Annars så är jag tillbaka med nya kvällstankar imorgon kväll. Till då så får du ha det riktigt så bra så hörs vi igen. Hej då!